här är liksom min go-to outfit i skolan. Jag ska visa den snart, men om jag visar den nu så kommer alla bara, oh my god, det drömmer så stökigt. Nej, men så nu blir det lite skola. Okay. Så jag börjar 10:15 idag och slutar 14, tror jag. Jag har 2 lektioner, så att det är väldigt chill. Och det känns, alltså jag känns så konstigt nu efter så här året att jag inte har redigerat varje dag, så har jag så här fått panik typ. Det är en jättekonstig känsla, alltså det var bara så här, jag bara, vad gör jag nu? Jag bara, jag sitter bara här nu. Alltså nej, usch. Eftersom att jag inte har några fickor på någon av mina byxor, så här får jag väl ta en jävla väska till skolan. Har jag aldrig annars, men ja. Så då gick man med mjukis och värsta väskan. Ja, det var jag som gjorde det. Mm, kul. Framtida Bella är här och jag tänkte bara hoppa in och köra ett samarbete med Mad Lady. Med min kod Mirabelle med stora bokstäver kommer ni få 15% på allt. Och det här gäller även andra kampanjer. Så att jag kommer visa upp lite kläder. Allt är länkat i min beskrivning, som alltid. Så vi startar upp med denna sweatshirt. Jag älskar deras sweatshirts, för det är så här, det är enkla tryck på, men de blir ändå så jävla mycket. Och så jävla feta. Så det här är då en marinblå. Assnygg. Som jag alltid nämner har de flis i, även denna. Den här har inget tryck på ryggen, men det behövs typ inte eftersom att trycket här fram ändå gör sin grej. Jag gillar också att den är lite oversized, men inte för mycket, utan den är lite liksom baggy. Och till detta har jag ett par vida jeans. Madeleine är ju som sagt proffs på byxor. Ett par högmida jeans, ljusblåa, asnygg färg. Vida hela vägen, långa, alltså perfekta verkligen. I'm in love. Alltså Madeleine kommer aldrig att besvika mig, vad heter det? Svika mig med deras byxor, och det är jag 100 000 på. Ett par precis likadana byxor, fast i svart har jag även att visa upp. De sitter som en smäck och jag älskar verkligen det. Och de här är också vida, de är precis likadana som de blåa jag nyss visade, bara att de är svarta. Längden är perfekt. Den är ju alltså precis att de går över skorna, och det är något jag verkligen vill att byxor ska ha, att de går över mina skor. Så här har vi då outfit number 2. Jag har även en tröja som tyvärr är i tvätten, men jag lägger in ett gammalt klipp från den. Den är väldigt lik den här blåa som jag har på mig nu, bara att det är ett annat tryck och en annan färg. Jag älskar den här vinröda färgen, jag tycker den är skitsnygg. Slutligen har vi de byxorna som jag får mest frågor om, och det är mina skinnbrallor, och de här är från Mad Lady. De här har jag på mig typ på riktigt varenda jävla utekväll, alltså jag älskar dem. De sitter bra, de är snygga, har fickor och är bra i längden. Det finns ju ingenting man begär mer, alltså de är perfekta. Så till alla 1 miljard frågor, de är från Mad Lady, och jag förstår varför ni frågar, för de är så fucking snygga. Som sagt, det är allting länkat i min beskrivning, så det är bara att kika där ifall det är någonting som ni är intresserade av. Koden Mirabelle ger 15% på allting på hemsidan, inklusive andra kampanjer, så det är bara att shoppa loss, hörni. Nu fortsätter min vlogg. Och jag har så mycket planerat nu att jag vet inte ens vad jag har längre. Och det är så jävla störande att jag inte håller koll, för det gör jag alltid. Jag behöver aldrig se upp grejerna. Men det var seriöst att det är sugen. Jag har i alla fall en sån här baseballjacka, mjukisar, sneakers och en jävla college-tröja. Här står hon, madame. Aj, jag har skavsår som min helvete. Men nu är vi i alla fall på väg i skolan. Vet du om Ebba kommer? Nej. Alltså Ebba, jag vet inte vad som har hänt alltså. Eller vadå vad som har hänt? Det är ju snarare att det har alltid hänt. Men att när fan kan hon komma till skolan och vara med oss? Dagens lunch, alltså jag och Emmy älskar skolmaten. Det är fucking nice. Ja, bästa som någonsin har gjorts. Och man får ju bara ta 3 och Emmy tog 4 då. Jag tog 3. För hon är cool. Nej, men klockan är 11:30. Sen är vi en lektion. Vi lär ju få pris för den dummaste klassen i hela Sverige. Mm. Vi tar studenten om, jag tror det är 85 dagar idag. Alltså, jag ska kolla. Du är så deprimerad alltså. 84 till och med. Om 84 dagar, då har vi gått ut skolan. Och ja, nu tänker vi att vi ska boka flak. Ni tror inte att alla är redan liksom upptagna. Jag har ringt runt till några stycken. Och alla säger samma sak. Att 9 juni, det är datumet när alla tar studenten. Och så garvar de och bara, varför är ni så sent ute? Ja! Ja, de bara skrattar och bara, varför är ni så sent ute? Jag bara, ja! Det är faktiskt inte mitt fel. Men ja, det blir kul. De sa så här, ja, det kan. Det kan finnas vissa flak, och då är det 80-90 pers med Excel-system. Då måste vi fråga liksom naturklasserna också. Ja, vi har aldrig snackat, men vill ni åka flak med oss? Ja, eller hur? Men jag ska ringa, de har öppet så här jävla lunchtid, ett företag till. Och det är de som vi tror mest på. Annars, alltså jag kommer börja böla. Men alltså vi får ju bara skylla oss själva också, egentligen. Jo, men det är också så här, jag fattar inte, för det har aldrig varit på tal. Alltså aldrig. Nej. Från ingenstans så ser folk liksom nu bara, ej, vi åker. Ja. Men vi också, vi har varit så här, men skit i. Ja, alltså, men det är för jag tänkte så här att nej, vi kommer ändå inte få. För jag tänkte corona kommer kvar. Ja, men exakt. Men nej, nu är det inte så, så då får man väl stå sitt kast. Och vi tänkte, för vi har en uppgift eller en prestation som inte vi har gjort. Fan, det nu är för ämnen, ingen aning. Djurparksdjur. Ja, exakt.
Och då tänkte jag, vi gör det nu så här, för vi har håltimme och vi börjar med kvart. Och vi har inte gjort någonting. Nej. Men det var ju kul. Ja, sånt är livet. Mm. Fuck nice. Mm. Varför tänkte inte vi på det här innan? För vi är kul. Så har vi en person som har en lastbil med tillstånd att köra flak. Hit me up på min mail, tack. Här är ett akvarium. De är tydligen tomte. Tomte, ja, tömt. Jag kan inte prata idag. Och vi sa det att så här, den som hoppar ner där innan studenten, den är boss. Så Emmy, hon ska göra det. Nej, alltså det är liksom vatten på fatten då så här, innan studenten. Det som stoppar oss är skadeståndet. Men typ så 20 000. Ja, eller 20 papp, ja. Men jag tänker på det så här, om man tappar typ telefonen eller något, eller, då måste man ju hoppa ner. Man kan inte bara låta telefonen sjunka. De kommer ju hämta så här fisk. Jaha, och de här jävla, alltså om ni lyssnar, men kan du hålla käk? Det är liksom ett jävla syschbo här uppe. Shishor. Så att man sitter här och får årets huvudvärk varenda jävla kom. Och de stänger aldrig heller, det är där. Men sluta, oh my god. Och Ebba är så äcklig, för hon tar upp de jävla äckliga jävla skalbaggarna, vad fan det är som går runt här, kackelackorna, och bara åh, så är de typ så här stora och bara trycker upp dem i vårt ansikte. Och jag hatar smådjur, jag vet inte, gör du det med? Smådjur, fan insekter. Ja, insekter då. Så både jag och Emmy faktiskt skriker och springer runt som jag vet inte vad. Och hon bara, det är så kul och det är inte ens kul. Alltså jag blir ärrad, traumatiserad. Det är fucking vår! Man kan åka med fönstren och öppna! Vad är fan är det borta? Ja, men det är tre. Jag kan ju spotta. Men Emily, spotta! Vi har löst det med flaket. Vi har ett fucking flak! Och vi kommer gå ihop med alla klasser, eftersom att vissa vill typ inte i vår klass. Och så är det med de andra klasserna också. Så vi går ihop alla, A, B, C. Vi då A. Så att vi alla kommer åka flak. Det är typ 25 personer. Åh, det är så jävla skönt. Alltså vi alla är så fucking taggade nu. Eller jag i alla fall. Är ju den här med grejerna. Fast det kan ju bara bli bra egentligen. Ja, alltså så här. På deras flak så har de som, jag kan lägga in en bild. De har som ett liksom skynke. Vilket kan vara en för- och nackdel. För att fördelen är om det spörregnar, man vet ju inte. Då är det skitbra, för då blir vi inte helt jävla dyngsura. Men fördelen är också att man kan ta bort dem. Så man kan ju välja själv liksom hur man vill ha dem. Vilket är nice. Ja, för alltså om det är solsken, då kommer det bli bastu där. För det blir som ett växthus. Ja, men då kommer ändå öppna sidorna liksom. Och man kan stå där och bara tjohejsan. Vi ens hittar någonting, det är helt sjukt. Ja, faktiskt. Så jag länkar deras hemsida i beskrivningen. För er som också är lite sena. Eller till 04 som vi bokar till nästa år. För att grejen var att de sa att de här studentflaken är nya för i år. Mm. Och att de inte har typ använt i Stockholm någon gång. Och så det, vi är först. Ja, exakt. Men plus också att vi hoppas ju på att vi kommer få den här där här bänkar. För det är bänkar i alla de där. Ja. Och man vill ju inte ha bänkar egentligen. Men nu är det så. Men då hoppas vi på, för då har de ju också på enat i bänkar i halva. Sen så stående liksom resten. Exakt. Annars för de har massa så här stängsel och grejer. Eller fan man säger, eftersom att de här skinkorna sitter uppe. De har fan en strippstång också. Mm. Mitt i, vad nice där ska jag vara. Ja. Men i alla fall. Det har massa stängsel och grejer. Så man kan ju hålla i sig. Man kan ju stå på de här bänkarna och hålla i sig liksom. Nej, alltså jag är så fucking taggad nu. Alltså det smäller. Jävlar vad vi ska vaska! Ja, alltså va? Wow. Alltså, ingen kommer komma från det här flaket utan att vara neddränkt där i sprutan. Nej, och så är det bara. Det ingår liksom paket, alltså djuppaketspris och allting till det priset. Och det var inte ens så mycket. Nej. Om man jämför med andra sidor. Hemma har jag tänkt visa ett pressutskick som jag fick från ett UV-företag som jag verkligen vill visa upp. Jag får lite pressutskick då och då, men det är inte alltid jag visar upp det. Men det här är verkligen någonting jag vill lyfta. Och det är då ljus, som ni ser. Och det är en kvinnokropp med rosa bandet i bröstet. Och det här betyder då att de skänker en del av vinsten till bröstcancerfonden. Vilket jag tycker är otroligt fint. Så jag vill verkligen läsa upp dem här. Och tack som fan, de är hur fina som helst. Jag skriver deras Instagram. Här har vi den. Och jag skriver ändå även Instagramen i min beskrivning. Ifall ni är sugna på de här fina ljusen. Och ni vet också att det blir en fin grej av det. En del av pengarna går till en bra grej. Men jag är hemma nu och jag har en sån jävla skavsår på min fot. Jag har gått och haltat hela dagen. För att mitt fucking skavsårsplåster har ramlat av. Och jag har liksom inte skavsår på hälen. Utan det är liksom, jag kan visa. Aj! Kuk. Jag måste fucking tvätta mina skor också. Alltså ser ni på det här? De är helt jävla skitiga. Den andra är värre. Jo, de är asskitiga. Mm, man bara, vad bra du tar hand om dina skor, Bella. Så att jag tänkte att jag ska göra det nu också. Jag vet inte hur jag får ta vatten eller något. Inte fan vet jag. Och grejen är att det här skavsåret ser inte ens stort ut. Men jag lovar, alltså det gör så ont. Här. Alltså det gör så
fruktansvärt ont att jag får damp. Om ni ser det här också, det här röda, så är det R ifrån klackskor som jag får mig i sommar. Det är en liten fun fact. Nej, men jag måste sätta på ett nytt jävla skavsårsplåster, för det är så fucking... Och det var någon som kom till och bara såhär, du borde tänka på ditt språk. Och det är en grej jag vet om. Jag sa ju för typ såhär några månader sen, bara jag ska sluta svära och liksom sköta mitt språk. Men jag känner också att då är det inte ens jag. Alltså jag är ju sån person som svär mycket. Och har ett ganska ovårdat språk, vilket inte är fint av mig. Men vad fan, palla vad fin, alltså helt ärligt. Det är liksom jag, fattar ni? En del av mig försvinner. Eller alltså såhär, ska jag anpassa mig? Nej tack, aldrig. Ska jag ta lite vitaminer också? Mamma är så jävla söt, hon lägger alltid fram det här som man kan ta på morgonen när man kommer. Men jag hade det så stressigt så jag hann inte. Men jag tänkte ta dem nu. Jag hade inte ens varit det, jag bara tar det. Fan vad stor den här var, what the freak. Vad dirty minded jag är. Jag måste alltid lägga mitt huvud så här när jag sväljer tabletter och sånt. I vilket fall som helst, jag är hemma nu och jag jobbade så pass bra i skolan så jag tänker att jag inte ska jobba nu. Jag är typ i fas, nej inte alls. Eller jag har prov att göra, inte uppgifter utan prov. Här har vi någon som sitter. Hej Viris. Hej. Har inte du också ett skavsår? Ja, Viran har haft ännu värre än vad jag har, men hon har plåster på. Hon hade i alla fall skinnflikar som hängde ut på sin fot. Man bara var fräscht. Kolla, alltså. Yo! Hela videon hittills är redigerad och jag ser nu att, eller såg nu när jag satt hela jävla dagen. Jag har fått ett jävla horn här, så att det var ju trevligt. Det är skitont också, härligt, härligt. Det här är mina nya glajor, jag tänkte visa er dem. Och som ni ser så är de, alltså de speglar sig otroligt mycket. Jag vet inte om det är beroende på att det är just för skärmar. Mina andra glasögon, de speglas inte så här mycket. Ni ser ju. Så det här ska då hjälpa typ mot så här strålningarna eller någonting, jag vet inte. Och de är skitbekväma också, så jag brukar ha på mig dem när jag redigerar. 17.00 har klockan slagit. Prick 17 till och med. Jag har redigerat hela den här vloggen hittills. Jag väntar på att en av mina andra vloggar ska läggas ut. När vi var i Göteborg, den här har liksom stått, alltså så här, jag behöver en ny dator. Och jag tänker ju, för jag ska berätta mina planer nu efter studenten. Och i samband med det kommer jag att berätta varför jag inte kommer fortsätta på den här datorn antagligen. Eller så kommer jag köpa en annan liksom skärm och en ny dator för att den här suger. Det är för mycket grejer på den här, den pallar liksom inte trycket. Men mina planer. För det första kan vi göra så här. Let me show you. Här har vi då mina mål för 2022. Och de här tog jag upp innan året för att en av målen de gick hand i hand med året. Vad fuck är min penna? Och det står vlogga alla dagar i året. Det här, hörni, det här är historiskt. Vad med? Vi checkar den. Ho ho. Alltså fy fan vad sjukt. Jag klarar det. Jag fucking klarar det. Och det blev ju en vloggvecka nu när jag var i året efter. För jag la ut alla vloggar. Liksom dag efter dag. Men jag checkar inte av den för jag tycker inte det räknas in. Så att nu kommer jag få en annan vloggvecka. Kanske nu under, om en så här studentgrejerna, då kommer ju massa grejer hända. Så den checkar vi inte av för att jag tänker att den räknas inte in. Det är nej. Och sen har vi Drunk Get Ready With Us. Och nu när mitt kommentarsfält äntligen har kommit på så tänkte jag att ni får kommentera och liksom vem ni vill ha. Och sen om ni ser någon som ni håller med om så kan ni likea den kommentaren så får vi se vem det är som vinner. Och ingen person är bättre än någon annan så det är bara att kommentera det ni kommer på. Så får vi se vem som blir den lyckliga att skämma ut sig på YouTube med mig. Men som sagt, videon är redigerad och jag har fixat flaket till klassen. Det är mycket bra som har hänt idag, hörni. Alltså jag är väldigt fucking stolt. Alltså, vad är det här? Oh my god, nej! Vad bra. Min Power King hade ramlat ut, men det var inte ens någonting som hade läckt bakom. Jag har tvättat dojorna, eller jag tog bara vatten och typ gjorde något, jag vet fan. Och de blev faktiskt rena. De kommer förstöras när jag går upp ändå, men vem bryr sig. Det som sker nu det är att jag har ju min studentskiva helt själv. Så att jag kommer ju att dela ut alla biljetter själv, vilket jag har börjat med. Jag har fan åkt över hela jävla fucking Sverige alltså. Jag åkte härifrån, ni som kan Stockholm. Jag åkte härifrån, upp till Bro. Sen från Bro åkte jag direkt till... Vad fan var det? Sollentuna. Sen till Åkersberga och sen till Djursholm. Sen till Danderyd. Så nu är jag klar typ där, tror jag. Jag vet inte, det kan man nog ha glömt. Så att nu är det lite folk här i närheten. Och ner i Trångsund liksom. Man bara, vilken sal i Danderyd. Om ni hör någonting som prassar så är det den här jäveln på FaceTime bredvid mig som håller på. Jag sitter där. Ja, och bara, och jag och Elin har precis tackat ja till att åka på kryssning. Inte den här helgen, men helgen efter. Och det är 48 timmars med Nordic Invasion. Så det blir kul för alla ni som ska dit, vi syns där. Och sen liksom, för den är från fredag till söndag morgon. Och sen på söndag kväll, då är Jennifers skiva. Och sen dagen efter det är Emilias och dagen efter hennes är min. Så det kommer vara så kul. Jag tror typ inte jag sa upplägget.
för efter studenten. Det var typ det jag skulle göra. Den 9 juni 2022 i dagen när jag går ut skolan. Mina 13 fucking år är över. Och sen den 14 juni till 21 juni då drar jag till Magaluf på studentresa. Skriver ni in koden Mirabel med stora bokstäver när ni bokar med Nordic Invasion så kommer ni även att få 500 kronor rabatt per resenär om ni vill resa eller på studentresa eller vad som. Tänkte bara ge ett tips liksom. Den 21 juni kommer vi hem och den 22 juni drar jag till Ayanapa och blir bartender med Elin. 21 juni till 15 juli och sen 17 juli till 24 juli åker vi till Gotland på Stockholmsveckan. Och efter det så har jag inget planerat. Vi får se om jag lever. Och det är då jag tänker att jag ska köpa en annan dator, alltså en laptop. Så att jag kan redigera på den så jag inte behöver liksom, alltså vadå, jag kommer en månads liksom material. Jag kan ju inte ha en stationär dator då. Men å andra sidan så kan jag ingenting om stationära, nej, laptops. Jag har alltid köpt min stationära liksom dator. Så att jag kommer behöva hjälp av Olle och Amanda att liksom lära mig vilket som är bäst att köpa den. Det är liksom min plan, för jag kommer ju i princip vara borta i en månad. Sen har jag 2 dagar hemma och så är jag borta en vecka till. Jag kommer liksom inte ens hinna hem från flygplatsen, alltså Arlanda, hem till mig innan jag ska åka till Ayanapa igen. Jag kommer checka in på hotell och dra samma liksom dag typ. För vi landar på kvällen och Ayanapa flyget vet jag inte när det går. Men antagligen på morgonen, för det brukar ju typ flyg göra. Så att jag och Elin, vi ska bli bartenders. Vi får kolla hur taggad hon är på det. Jag är så jävla taggad, det kommer vara så kul. 3 veckor, alltså snälla Ayanapa. Jag kan det också eftersom att vi var där på höstlovet. Så vet jag liksom var allt ligger. Alltså det är så fucking nice, alltså jag är så taggad. Om ni använder koden Mirabel om ni ska bli bartender, eller så här, om ni vill gå på bartenderskola, då är det vi ska göra. Då kommer ni att få 1000 kronor rabatt per resenär. Så 500 för vanlig resa och 1000 om ni ska bli bartenders. Så boka så syns vi där tycker jag. Nej men det kommer bli så roligt. Jag är så fruktansvärt taggad. Och jag, alltså jag kan inte se fram emot sommar mer än vad jag gör. Det här kommer bli den bästa sommaren ever. Ni ska få hänga med på allt. Det blir ingen jävla paus som jag har haft varje år. Det är liksom slut med det nu. Nu är det bara kötta för fan. Nej men så bra som jag mår nu har jag inte mått, alltså på flera år. För det är alltid vid den här tidpunkten som jag börjar må dåligt. Varje år samma visa. Men nu, av någon konstig anledning, så är det inte så. Det kanske kommer, jag vet inte. Jag ska inte prata och jinxa mig själv som jag alltid gör. Men jag mår så jävla bra och jag är så tacksam för det. Och jag tror typ att det är för att jag är så driven liksom, eller vad fan man säger, att jag liksom vill så mycket just nu, som det faktiskt är att jag mår bra. Plus att jag har ingen riktig ångest så för skolan, för den är snart över. Nej, det är som sjuk känsla. Alltså wow. Jag berättade att vi ska på bartenderkurs och jag sa att jag var skittaggad, så jag sa att jag ska kolla vad Elin känner. Jag är också skittaggad. Dock har hon ingen pass. Nej, det är den. Och jag och mamma bara, men tillhör det EU? Och jag bara, jag vet inte. Och jag vågade typ inte söka upp, så jag satt med tårarna i halsen. Och jag bara, okej, nu tar jag modet. Och sen så bara, det går. Ja, för hon har ju internationellt ID. Och jag har rest med det 2 gånger utomlands, så det funkar. Fuck, ser ut. Ja, precis. Hon har ju åkt till Gran Canaria liksom, och det är ju typ lika långt som Cypern. Nej men så vi är skittaggade båda två. Och här är mina skivbiljetter också. Fina. Ja, och alltså vi har verkligen åkt i så många och lämnat så många, och det känns som det bara blir fler och fler i den här fucking högen. Här ser ni, wow wow, skitful. Alltså om jag jämför med mina andra kompisar så är min den fulaste. Min, ja min den fulaste. Men jag pallade jag inte. Jag tycker Bella ser jättefin alltså. Jag bara gjorde någonting. Jag sa att Bella som skulle ha en bild på sig själv. Ja, för att jag har ju en egen. Jag bara, nej jag vågar inte. Alltså det hade varit så jävla bossigt om Bella. Ja men alla hade bara, alltså shit vilken hybris det var. Ja, hade tagit en filmbänk bara. Och så mycket vloggar jag av det, ja. Nej, men vi åkte bara bil, vi och tjejerna, eller vi, jag och tjejerna. Vi lämnade biljetter här där vi bor och sen drog vi till Täby, lämnade lite där. Ja, det var typ det. Och jag bytte biljetter med några, så att jag har hämtat upp lite fler biljetter som är, eller ja, biljetter till skivor som jag ska gå på. Och de här måste jag hålla reda på, så jag tänker att jag lägger dem på ett ställe där jag vet att jag lägger dem. Nu filmar jag det här också ifall jag fucking glömmer. Ett ställe som jag inte kommer röra, vilket betyder att de kommer vara på samma ställe hela tiden. Aj jävla, nu dog man också på det, ja. Men ändå ett ställe liksom där jag vet vart de är, typ. Vi lägger dem här i min smyckeslåda som inte jag har använt på typ 45 år. Det här blir perfekt. Ja, får de platsen? Ja, sådär. Nu vet vi. Kolla här också. Jag tänkte ju när jag flyttade hemifrån, de här märkesköttglasen, tänker jag att jag ska samla på. Jag har 1, 2, 3, 4, 5 just nu. Ja, innan är de här fula jävla bilderna i bakgrunden, men. Och de här kommer jag ställa upp så här i skåp, och sen de här får väl bara stå liksom under eller någonting. Men ni ser ju hur många jag samlar på mig. Alltså, sjukaste. Ayanapa, jag kommer tillbaka. I promise. Så att jag har ju tänkt också efter gymnasiet, kanske inte direkt, utan jag tänker kanske om ett år eller sådär, att jag ska dra och flytta ner till Göteborg. Eller
eller inte flytta ner, eller jo, jag kommer ju hyra, alltså jag kommer köpa en bostadsrätt här som jag kommer liksom vilja känna mig hemma i först. Och sen tänker jag nästa sommar eller nästa höst, inte fan vet jag någonting, så vill jag ner i Göteborg i ett halvår, för att jag har ju ett flexibelt jobb. Jag har ju möjligheten till det och jag älskar den staden. Alltså jag dör för fucking Göteborg, för fan vad jag älskar det. Och då tänker jag bara att jag ska hyra liksom där och hyra ut min egna lägenhet här, så att jag liksom går win-win, eller plus minus noll, fattar ni? Fattar ni? Vad fan var det där? Vad bra. Så det är mina planer efter studenten. Vi får se, alltså jag får så här impulser också. Jag kom på att jag vill flytta till Göteborg för typ 3 dagar sedan. Man bara, nej men jag missar ju god också, det är jag dock jävligt ledsen över, för min lillasyrra ska ju till Gotia i sommar, men det missar jag för att då är jag en appa. Men man får berätta den, alltså det kommer fler somrar hoppas jag. Imorgon kommer jag göra en extremt rolig grej och det kommer jag att vlogga. Det blir ett väldigt stort framsteg för mig. Men klockan är typ 10:30 eller 11 eller någonting och jag vet inte om jag ska gå till skolan eftersom jag ska göra den här grejen. Jag är skitjobbig, jag vet. Sorry. Men vloggen kommer inom kort, så håll ut, jag lovar, den kommer. Så jag kommer vlogga imorgon också. Watch out.